förlora. Här vill vi vara du och jag. Tillsammans varje dag. Johnny, vad gör du? Han var med igen. Johnny, vad gör du? Det kläddes fan. Så en kväll när Johnny skulle gå ut sa hans mamma med darrig röst: Johnny, Johnny, var ska du gå? Jag är så orolig för dig ikväll. Men Johnny, han var cool som en bandyboll och sa bara: ut. Så Johnny gjorde incheck på bensinmacken. Det skulle han tjej gjort. De hade alla på den. Så bängen kom, Johnny Båge drog iväg. Men vägen den krökte och i vägen stod en träd. Johnny, vad gör du? Han var en ängel. Johnny, vad gör du? Häcklig i svall. Jag har här i skånken. Och sen har jag nollbrott här i mellanhjärnbrott. Men det fixar jag. Ja. Det är klart att du känner. Ja, det är bort förstås. Ja, det var väldigt hårt där. Nu är detta ett familjeprogram. Vill du känna också? Nej. Ja, okej, då ska vi se här. Applåderar ni? Ja, ni behöver inte ta i så mycket för att det är...
öppet tak. Men ni är många faktiskt. Jag trodde inte det var så många som var hemlösa. Det är kul att se er. Om solen skiner, om dagen är grå.